Ja, nu ska vi åka lite grann. Det är lite himligt uppdrag, men räknar med. Men hej gängen, nu sen har vi ju en guldtränare, så hela staben är ju vass. Och det var aldrig något osäkert där, tror jag. De hade press på sig helt klart, men de sköt ett bra. Sen hade vi två killar i laget som jag har saknat. Det är Erik Moberg och våran kapten. Och det ska jag ta om, för det är ingen snäll gåse på plan. Oj. Sen är jag lite imponerad över att han kommer att bli bra. Han är senaste nyförvärvet. Bizarra heter han. Ja, just det. Den kommer att uträtta saker på plan. Det såg jag den korta stunden. Han har det där att han vill gå på mål och han är inte rädd för att skjuta. Så den kommer att bli bra där. Det är lite tid bara, skulle vi se. Ja, det är ju, nu är det 3 poäng igen. Så är det ju. Och nu börjar det att knalla upp på tävling, skulle du se. Nu börjar det med 3 mot AIK, sen har vi Falkenberg hemma. Du vet, det är 6 poäng direkt här. Mycket bra match på söndag. Bra väder, då har vi lite 10 500, säger jag. Jag var uppe hos Åkis Radio TV här någon dag och lämnade en TV. Och det var ju alltid trångt där och svårt att parkera. Då parkerade jag så här bredvid där man inte får stå. Jag hann inte med att stanna, så rullade upp en vit civilpolis bredvid mig här. Då säger han åt med polisen med glimten. Jaha, är det dags för ÖSK-bussen nu, säger han. Det har varit lugnt ett tag. Är det dags nu igen, sa han. Sin åkta. Det säger allt, att det är fri passage i Hillerbro för ÖSK-buss. Så är det, vet du. Ja, det var lite support här på plats. Ja, det var det. Det var nog, jag skulle uppskatta till 50-60. Ja, och de hördes. Ja. Uppför sig riktigt bra, vet du. Ja. Det blir inget avstängt. Ja, men det, jag vet ju inte jag hur frisk Björnqvist är. För då blir det ju Björnqvist, han är ju given där, men är det som att han kan spela, då är det lite problem där. Brendan kan gå. Ja, han gjorde ett bra igår med. Får han slipa lite, han är lite tuff och lite aggressiv ibland, men får han slipa på det, då blir han bra. Det är en tillgång, vältränad, hård i kroppen. Du vet att Astrid, vilken lirare, jag säger bara det, vilken lirare, vet, han kommer in, vet du, han... det är slag. Du vet, det var ju synd att inte våran herre tog ut honom i landslaget då. Jag skulle ha varit med i EM, han och Zlatan. Du förstår vilka radarpar, vet du. Vilka passningar han har. Då har det varit mycket mål där från Zlatan. Här är det här är riktiga ÖSK, fantastiskt. Ja. De älskar ÖSK. Vad säger folk när du är ute och träffar om ÖSK? Ja, det är mycket positivt nu. Ja. Och när man är nere och handlar. Jag handlar ni på Coop. Jag pratar fotboll, så skulle ni handla. Det tar normalt en kvart och tar det en timme när du kommer hem. Men det får du inte ta. Det är bara bra, vet du. Men det är, man känner av att det är stort intresse. Ja. Och nu har jag inte varit nere, men du förstår, det kommer att prata. Så idag då får jag räkna, men det blir en kvart till sängen. Tack för det. Tack själv. Hej då. Sen tycker jag nu, jag vet ju inte alls hur det går till den delen av ÖSK. Men det måste nog till nu, kontraktskrivna på vissa spelare som är väldigt värdefulla för ÖSK fotboll. Om vi ska bygga till nästa år. Vilka tänker du på då? Ja, jag tänker på 2-3 Björnqvist med. Det är ju en ÖSK-are, en örebroare, vet du. Stabil där. Sen har du ju alltså Moberg och Oman Persson. Det är ju de du måste se till att behålla. Då kan du börja på bygga. Men den kaptenen, vet som ro, sköter skutan, är väldigt viktig för ÖSK fotboll. Oj. Den där han är... Oj vad han betyder mycket, vet du, för grabbar. Men jag ser ju lagen när han är med. Det är aldrig... Nej. Oj. Broberg då? Ja, det var ju väldigt trevligt att han fick göra mål. Den gillar jag tycker han är bra. Igår var han pigg, tror du? Ja. Han utmanar. Det här, ja. Jag kan inte begära så mycket av mer av honom. Han var riktigt bra. Och sen att han gör mål. Det var första frågan vi fick när vi kom ner igår. Vi hann inte med att parkera bussen och kom in där, vet du, så frågade om Assi skulle spela. Ja, då sa du att han spelar. Ja, givet, sa jag. Då började de på där lite. Då försvann det gubbar, vet du. Då tänkte de, då måste de bidla vidare. Jo, men det är så, vet du. Du visste att han inte ska. Ja. Men det värsta skärde de lite. Då fick de där. Det såg jag på uppvärmen redan. De visste inte tog de hade en sån. Tänk om vi finger till det här hörnet. Det var så fint. Jag gillar det här när det är inbyggt. Det blir något helt annat när du går ut på plan och du känner det här. Att inom dessa ramar där händer det grejer. Vet. Här är det lite öppet. Det blir lite spretigt. Så är det, vet du. Vanligt folk förstår ju inte hur det är. Nu åker vi på bortamatcher och det här. Kommer jag att pika. Vi stannar efter vägen, vet du. Nu kommer till omklädningsrummet, vet du. Det är ju så stort. Och vara så nära och se när proffs jobbar, eller hur? De måste bjuda till. Ja, det är ju bara så. Det kräver man alltså. De är ju här för att representera ÖSK fotboll. Ja. Då kan man inte gå här och sova på plan mot nu möter Hyxel. Det hörs ju på namn. Ska vinna normalt från 10-3. Det var inget bra. Mådde jag dåligt, vet du, när vi kräver på resultatet. Nu ska jag åka hem till ÖSK-vatten. Ja. Så det blir bra, vet du. Ska vi bjuda AIK-supporterna på riktigt dricka när de kommer på söndag. Ja. Då blir de glada. Vi vänder etiketten så de inte ser etiketten.
Det blir bra. Vad har du för hälsning då till publiken inför sändningen? Ja, nu gäller det att ni kommer ner här och hejar fram i ÖSKÅ, för nu är det något stort på gång. Och titta på våra nyförvärv här. För det är en fröjd att se dem, vet du. Det är inga dåliga gåsar där, vet du. Du, hur ser Ivan ut i pandan? Har du provat huvudet eller? Nej, det provar jag. Det tar vi nu och åker och badar på måndag. Du, vi kanske ska bada pandan och åker med och badar. Ja, men då drunknar vi nog fan. Kommer vi inte åka. Det är bra. Hej då, Ivan. Hej då.